Ja, idag så lämnade SCB sin delårsrapport. Hur skulle du vilja sammanfatta den? Jag tyckte det var en stark delårsrapport. Den såg jättestark ut till en början med. En halv miljard bättre än vad analytikerna hade förväntat sig. Men då var det en engångspost på ungefär en halv miljard. Men oavsett det så såg det riktigt bra ut. Kan du beskriva lite mer, vad var det som var bra med den? Ja, det är sådana saker som att man håller i kostnaderna, men att man också, bortsett från att det kom in en halv miljard för försäljningen av sitt Visa-medlemskap i Baltikum, så tjänar man lite mer pengar än väntat. Och hur skulle du beskriva att de svenska bankerna har påverkats så här 3 veckor efter Brexit? Ja, om man tittar på SEB till exempel så är börskursen idag klart mycket lägre. Ungefär 6-7%, nej till och med 8% lägre än innan Brexit. Så att den här turbulensen på börsen och osäkerheten på hur bankerna ska klara sin intjäning har definitivt sänkt bankerna. Så det här är ett styrkebesked ifrån SEB.